Ej, filmar jag? Åh, tjena YouTube! Det är jag, Jonte535 här. Och jag ska göra min musical featuring basset från Sweden, Iking Trolls. What's up? Ser ni mig, Jens? Det är soligt. Ja, nu ser ni mig. Tjena, tjena. Nu är vi i Enköping igen, fast det är en stadsdel. Nu måste vi göra en stadsdelvideo, tänkte vi. Så nu rullar vi klippet så får vi se vad det blir för ställe. Nu kör vi! Nu kör vi. Här har vi Bergvretan. Jajamän, det är en stadsdel i Enköping. I vilken stadsdel som helst i Enköping stad. Men det här är ganska lugnt så här. Här kan du gå och känna dig trygg i alla fall, oavsett tid på dygnet. Jag vet ingen nackdel om den här stadsdelen. Jag vet bara att det är lugnt och bra här. Och de har en skola till exempel. Om man nu går skolan 1-9 tror det var. Jag tror det upp till årskurs 9. Inte till 100, men jag tror det var det. Kan man gå här om man nu är en 09 eller någonting, eller yngre. Jajamensan. Och du har även nära att promenera härifrån en viss gångväg till Västerlunds gymnasiet också. Så det är hyfsat nära till centrum, beroende på om du går och tar gångvägarna. Och det finns även en pizzeria. Om vi vänder 180 grader och tillbaka. För det här är liksom själva Bergvetens centrum. Här är själva centrum till Bergvetens stadsdel i Jönköping. Ja, de har en pizzeria och en ICA-butik. Jajamän. Men det är ICA nära Bergvetan. ICA nära Bergvetan. Jajamän. Och där inne var vi nyligen. Och vad har du att säga om den här butiken, Jonte? Den är ju superdunder alltså. De har mycket. Det är inte som en vanlig ICA-butik. De har speciella saker där som man får tag på normalt sett. Och vissa utländska mat och sådana där saker. Och sen svenskjävlarnas starka lakris. Supersalta. Supersalta. Jajamensan. Här får ni en postlåda om det kostar brev. Här kan man posta sin brev i lådan. Jajamän. Får inte tappa kameran där inne. Så ser det ut. Där ligger post där, Postnord. Yes. Eller gamla posten, loggan här. Gamla tider, ni vet. Det var bättre för. Riktig classic. Ja, nu är på parkeringen till ICA nära Bergvreten och pizzeria som heter Fratellos pizzeria. Fratellos. Här har vi ICA Bergvreten. ICA nära Bergvreten. Jag har inga klagomål om den butiken. Den är bara bra. Ja, har väl lite med detaljer. Era detaljer, öppet alla dagar från 7 till 22. Så det är en liten stadsdel, det är lugnt här och sånt. Ett tips, jag vill ju flytta till Enköping. Flytta till Bergvreten. Här kan man vara vilken oavsett tid på dygnet. Jag har varit här mycket på nätterna och alla tid på dygnet, även helger. Det är inget att oroa sig för när man är här. Det kan komma folk ut som bara gangster för sådana saker, men inget att oroa sig för. Det är lugnt här. Ja. Så att, har du något mer att säga? Jag är ju verkligen nöjd med Bergvretan. Ja, det är härligt att höra. Så är det med det. Tjena, tjena. Bye bye. Bye bye.